äntligen lite varma koppar. Ja, det är premiär. Mm. Riktigt gott. Har du lärt hur man gör nu, Torsten? Sen ska man ha en kopp och så häller man i det här. Sen ska man ha på 2 deciliter 100 grader vatten. Sen ska man röra. Smakar kaffet bra på fjället? Det smakar väldigt bra. Det är nog ovanligt bra, tror jag. Det är fjällkaffe. Absolut. Uno, dos, one, two, tres, cuatro! Otroligt fin väg du valde. Mm. Mycket bra. Det är faktiskt bara andra gången jag åker. Ja. Nytt för oss allihop. Ja. Förutom att du åkte en gång. As I woke up today, thoughts had run dry. I was staring empty, a memory fades. It starts over again. I'm hearing those words whispering to me, don't let them in. And you walked out the door, turned off the lights. I see them coming, coming for more. Every day is the same, the voice in my head. It's all that I have left, my all. My eyes, these walls come I
dit ska vi, till Geijerranger eller vad det nu heter. Senhor São Vicente da Guiana, que não tem feito salva um dia. Oi, tanto correr para riba, oi, tanto correr para vós, se vou sem direção. Du har stängt av motorcykeln. Han sålt den till dig nu. Ja, jag måste säga att han är väldigt, väldigt skadig på vägen. Han är ju tung. Men sen så var det ju så typiskt. Sen så jag tänkte, hur fan kan han köra så fort med den här?
Fint med varma koppar med. Ja, som vi har längtat. Kanon, kanon. Det var hur bra som helst. Äntligen trollstig. Det känns som när den var ny. Jonas har gjort ett jättebra jobb och han har bytt allt som behöver bytas. Så hade inte ni varit i vägen så hade jag nog fasen varit hemma redan. Så bra går det alltså. Blev resan som du hade tänkt ungefär eller? Både ja och nej. Det blir aldrig som man har tänkt sig, men det blir bra. Jättebra.